Jag tror det är dag 7 nu, eller 8. 7. 8. 7. Dag 8. Välkommen tillbaka till dag 8. Tack. Idag ska vi kolla på ett vattenfall. Jag har fått lite insider information om det här. Alltså. Så, det är lite så klipphoppning som vi suktar efter nu. Det var länge sedan vi gjorde något sånt. Mm. Så hoppa från lite klipper. Kolla på detta vattenfallet nu. Ja. Sen ska vi till Surfers Paradise, tror vi i alla fall. Ja, det är planen. Vi har ju inte så många dagar kvar här nu, så tiden börjar rinna iväg lite. Ja, det är snabbt. Så det gäller att köra på. Så vattenfall, återkommer vi när vi är där och sen så ses vi nästa ställe. Yes! Woo! Dalwood här, mitt ute ingenstans. Men det finns ju fan ingenstans att parkera. Så vi har åkt runt här nu en kvart fram och tillbaka på den här vägen. Ser vi bara en gubbe som är ute och klipper gräset. Bara, nej, vi går och frågar han. Han bara, ja men ni kan stå här liksom. Så vi står nu på hans tomt. Nu provar de samma grej. Vadå, de har ju samma problem som vi, eller hade samma problem. Nu har ju vi löst det. Nu drar ju de samma skit. Ja. Frågan är om vi ska typ... Kan ni berätta lite om vattenfallet, vad det står på nätet? Ingenting vi ska gå på nätet. Nu borde vi bara läsa på nätet. Det kanske lät bra att säga att folk har dött här. Farligt hoppa på. Ja, ja. Spännande. Vi ser hur det ser ut. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around, hey, I'll make a more day. I get one down in a second if you wait. I fly like paper, get high like planes. If you catch me at the border, I got visas in my name. If you come around, hey, I'll make a more day. I get one down in a second if you wait. Sometimes I think sitting on trains. Every stop I get to, I'm clocking that game. Everyone's a winner, we're making our fame. Bonafide hustler, sitting on trains. Every step I get to, I'm clocking that game. Everyone's a winner, we're making our fame. Bonafide hustler, making my name. Fan vad kul det var. Hallå. Nu drar vi tillbaka och checkar lite lunch. Det var utmattande så att hoppa där. Men redigt kul var det. Mer sådana här ställen tack. Och det blev mycket folk alltså. Vi var ensamma i början. Sen så var det 15 pers här. Det var ju kul att det inte bara vi som var här. Så kunde de andra hoppa för oss. Men jag tycker vi hörs senare när vi får göra lite lunch. Så se då. Tja då. Så, nu har vi stannat för lite lunch här. Det är Woolworth. Det är typ deras Ica kan man säga. Så vi köpte en sån liten sallad. Och jag tog en kaffe till faktiskt. Nu blir det Surfers Paradise. Så vi tror det är typ 2 timmar dit. Så vi slår in på GPSen. Så är det väl jag som kör antar jag. Så häng med. Så drar vi. We'll be right back.
gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. Going out to YouTube, it's a camping precise, yeah, fuck yeah. Jag skojar bara. Vi är framme på campingen någonstans i Surfers Paradise. Här har köket. Här har vi den. Där har vi han. Ser ni hur väl använt det här fiskespöket? Som fan alltså. Nej men så vi är lite trötta nu, eller jag har inte kört, men de har kört ett tag. Så de är lite avvankade och vi men vi är redo för en härlig kväll här i Australien. Jävlar. Men vad fan vill du? Du flyger i skor alltså. Har du något att tillägga? Jag trodde det var smuts. Jag är ju den lilla roliga för den här resan tycker jag. Kolla. Var du tvungen att ställa dig mitt på sandbältet? Ja, vi är väldigt trötta där för jag håller på att lallas. Men, kolla här. Det de försöker säga är... Att vi är framme igen. Ja. Yeah. Oh, snyggt. Varsågod och sitt. Men alla kan tro. Vi är framme i Gold Coast. Så det är Surfers Paradise här. Fick jag riktigt billig natt. Så vi får se vad vi ska göra nu. Åh, nice bra. Pump. Alltså. Deras chips här borta, de är så jävla goda. Alltså, de här står allt i Sverige. Jag är fan arg alltså. David, sen när han kommer hem så släpper han en ny YouTube-kanal. Han ska börja reviewa chips. Ja. Så han börjar i Sverige, sen kommer han åka land och lika runt och prova olika chips för massa olika The företag. Natural Chipmunk Company. Sourcream and chips. Jävligt gött alltså. Smakrikt då. Mm. Mycket rolig kväll. Han är full eller någonting, jag vet inte fan. Filmar du? Mm. Yes. Tobbe står och lagar lite kyckling och ris där borta. Men jag och David kände så här bara... Alltså vi har inte ätit något onyttigt på 4,5 timme nu. Så vi tänker att vi går bort och äter något onyttigt igen. Typ... Någonting gott. Något gott. Det lutar åt hamburgare just nu. Det var fan, det var länge sedan. Det är ändå vi käkar, jag vet inte fan alltså. Det var länge sedan, jag åt 4 hamburgare igår. Så... Snart har det gått ett dygn, så liksom, varför inte köra en till? Så häng med oss till... Häng med på shoppingrundan. Ja, välkomna till... Sådär ja. Underbart, då var vi framme på... Vi hittade en lokala Hemköp här borta. Så vi får se vad vi kokar ihop. Dabbe är lite sugen på allt möjligt. Han bara, jag är sugen på det och det. Jag vill ha mat. Så vi får se här nu. Vi kan nog inte filma där inne, men vi filmar när vi kommer ut sen. Vi är inte sugna på någonting. Fan vad det här är. Vi går nog vidare tror jag. Ja, det blev det här. Pizza. Ja, som ni ser så blev det pizza då. Vi var inne i några sådana convenience store, det var inget att ha alltså. Så en god pizza, det slinkar alltid ner liksom. Så köper det. Det är inte riktigt som pizzan hemma, men det är... Nej, men alltså man vill ha så här lite sås och sånt, men de har kör ju inte den här borta. Ja, vi frågar, men har ni någon stark sås eller? Nope. Ingen stark sås. Men ja, det är ganska gött ändå. Mm. Vi återkommer med hur den ser ut sen. Japp. Yep. Hur är man kaxig? Jag drog en fet Hawaii. Eller fet och fet. Jag var inte så hungrig faktiskt, jag drog en liten. David drog en stor. Det ser faktiskt bra ut. Det ser riktigt bra ut.
Men att de är lite torra, jag vet inte fan varför de inte har någon sås. Vi har lite vitlökssås eller något sånt. Ja, jag ska bara lyckas stänga den här kartongen så... Ja. Men vi är framme om... 2 minuter. Det går ut. Nu jävlar alltså. Mm. Den ser riktigt kött ut den som det var. Jag ser jävlar. Fan, det matar du. Alltså vilket antiklimax, det var det värsta jag varit med om. Det smakar ingenting. Så det får bli lite krydda. Nej, jag vet inte vad jag ska ta vägen. Man saknar ju Onsala pizzeria om man säger så. Syns jag? Det är frågan. Ja, det gör det. Det syns. Vad bra. Då syns vi imorgon. Nej. En energifylld dag. Vi blev lite trötta för det här hoppen och det. Så vi drog raka vägen hit. Tog lång tid. Nu är vi Surfers Paradise. Och har tagit in på en camping här. Väldigt billig. Nära ett kök och allting. Asdeg. Så imorgon så är det tan som gäller. Få lite färg på kroppen innan vi drar till Bali alldeles strax. Så jag säger tack och hej. Tack och hej. För dag 8. För dag 8 turnén. Det går fort nu. Så ses vi imorgon på lite roliga äventyr. Ser du? Bye bye. Hej.